Jag har gått och blivit förälskat mig i en tjej som jag har varit kär i flera år, sedan jag var 17. Och jag har liksom aldrig riktigt vågat säga någonting. Men hon får mig att känna mig som ung igen. Jag vill verkligen säga något. Och livet är för kort, så jag har valt att göra en låt till henne. Och jag är lite extra nervös ikväll eftersom jag inte spelar gitarr. Och att det är så här, den här flickan är i Linköping, i den här lokalen ikväll. Det här är till henne. Du är en blick och den är mörk och den är varm, och jag vill dansa med din midja i min arm. Du är doften av jul, du är restskatten från fjol. Du är en helt fantastisk tjej, du är Beatles och Leila Kay. Du är glad och elegant, du är laktosintolerant. Du är strösslet på en glass, du är det roliga i hasch. Jag kan diska, laga mat, vara i tid och aldrig sen. Och jag tycker det är jättekul att lyssna på problem. Du är en doft, du är ett ljud, du är en färg. Denna sången är till dig, Carina Berg. Carina, jag tror vi två passar bra ihop. Häng med mig hem till Götet och gör slut med Christian Luuk. Carina, du är änden på min fantasi. Du är brödet man vill lägga korven i. Du är hej och skepp och hoj, du är soda strimad och boj. Du är allt en man kan få, du är bättre än Die Hard 2. Du är Jane och jag är Tarzan, just slut med han från Hassan. Du är vacker och unik, min pappa är rik. Jag har 3 meter i tak och lakan utav sammet. Du kan ta mitt nummer av Christian efter programmet. Carina Berg, mitt hjärta slår så hårt för dig. Så gör slut med Christian Luuk, bli ihop med mig. Carina, låt oss vandra natten vidare. Dansa nakna tillsammans i en vattenspridare. Carina, jag står chanslös, jag är evigt din. Jag läser för glansen, jag ska lätt i plockepinn. Jag tror att vi menar om du tänker om. På 27 centimeter @hotmail.com. Jag vet att vi skulle passa bra ihop. Så kom igen Carina, gör slut med Christian Luuk. Tack så mycket. Tack.